Sävarsson. Det inlägget är bra mot Orlov! I mål! Ja, ett Hammarby som vänder spelet och kommer fram. Vi ser det här fallet där man plötsligt inne med två spelare. Gör det betydligt tuffare för Örebro att ta hand om den. Orlov, vilken styrka i nickspelet. Jättefint inlägg också av Sävarsson som precis prickar pannan mellan mittbackarna i Örebro. Han får gå upp ganska så enkelt ändå. Jag säger det är bra utav Orlov, men Moberg, Viktorsson, de är där.